Det här är Kevin. Och tala nu om för mig, Kevin, vad gjorde din flickvän och familjen direkt du gick vidare igår? De ringde mig och sa vi ska börja köra från Arvidsjaur till Stockholm. Och de gjorde så, och de är här idag. För att, så jag måste göra bra idag. Ja, det måste du verkligen. Ja. Då ska du snart få äga scenen och ni ska få träffa Kevin från början. Vad är det för skillnad på Arvidsjaur och Malta? Different. Totally different. Ja. Just det. Och när juryn fick träffa den här charmören för första gången uppstod ljuvmusik. I like you. Do you like me? Sen var det dags att välja ut 16 kvaldeltagare och Kevin var självklar. Det var kanon. Jag vet att jag är med idag nu, men det stannar inte här. Jag vill göra mer nu, trappa efter trapp. Kevin med How Am I Supposed to Live Without You. When I heard the news today, I had to come and get it straight from you. So tell me all about it, tell me about the plans you're making. Tell me one thing more before Kevin med How Am I Supposed to Live Without You. Jag känner samma sak för er, Jörgen. Ja, jag skulle vilja förklara din styrka för alla. Du skulle kunna ta och sjunga vilken låt som helst, en riktig skitlåt rent utav, och få den att låta som en hit. Tack så mycket. Tack så jättemycket, Laila. Vet du vem jag älskar? Vem? Din flickvän. Nej. Jo, för att hon älskar dig och så på det sättet så, alltså, så blir ju så. Jag har sagt du sitter inte säkert nu. Nej. Nej, det fick du. Jag tror inte jag kan ge ett bättre superlativ. Jag skiter att Sverige tycker att jag är för snäll och bara skit i det. Du skulle kunna platsa i amerikanska Idol. Så pass bra. Tack. Du har en naturlighet i ditt artisteri som tar de flesta andra artister åratal av träning att nå upp till. Det kommer väldigt naturligt för dig och det är kul att se. Oj, oj. Tack så jättemycket. Tack. Ja, just det. Ja, tack Kevin. Ja, känner mig som ett substitut för din flickvän. Vad tror du flickvännen sitter och tänker nu? Hon är där. Ja, jag vet det. Sitta på mig nu, Kevin, så vänta lite. Ja. Okej. Ja. Åh, jag vet inte vad hon tror, men jag är jätteglad med det här. Ja, och jag är så glad att hon är här att se mig med Idol. Ja, vad fint. Kevin! Tack så mycket! Och vill ni rösta på Kevin så ringer ni 099 414 09 eller smsar Kevin B till 72 400.